karta och sen så har jag gjort en mer elegant lösning med rotationen, vind, så att de följer vinden. Men jag tar där är, då kan jag ändra rotation av vindkraftverken med bara en riktning på vinden istället. Så. Och det har gjorts genom den här, pekar på den här. Och den här rotation förs över till den här delen genom en copy rotation constraint. Och den här har en track to constraint till det objektet. Och det här är instanser. Sen har jag tagit in den här delen, placeringen av vindkraftverken som jag har lagt ovanpå. Så här. Och så har jag lagt ut där, på de här punkterna. Och sen har jag gjort, ni ser att det här är en sån här 3D-karta med höjder. Sen har jag tagit varje objekt så här och flyttat det och använt en snap to surface, så att då vet man att det hamnar på den ytan då när man placerar ut dem. Så att det hamnar precis på ytan där. Och rotationen av vindkraftverken är, så. Det är alltså frame 0 eller 1, då är det rotation 0. Frame 120, då är det rotation 360. Ett varv på 120 frames. Och det är 24 frames per sekund då, som vi har. Ja, så nu har vi en karta och vi kan styra riktning. Och jag behöver bara lägga till fler kartor på hela området.